Hej och välkomna till en ny video på min kanal, jag heter Gustav och idag ska vi spela Sporkel igen. Vi har inte gjort det på ett tag. När gjorde vi det senast? Vi gjorde... Jo, vi pekade ut vad heter det, truppmedlemmar uttagna spelare i franska VM och EM-trupper sedan 98. Så var det med den saken och så har vi gjort massa andra grejer, pekat ut Champions League-vinnare och annat sånt där. Väldigt kul är det med Sporkle överlag. Kolla på de klippen om du vill, jag kan länka några i beskrivningen om ni vill så. Eller så hittar ni dem på min kanal. Eh, jo, idag ska vi göra en... Eh, ett nytt quiz, ett nytt Sporcal-quiz. Jag eh, har sedan jag var liten, alltså... Haft ett närmast... Ja, äh, men ett väldigt stort intresse för fotbolls-VM. Framförallt. Alltså, om jag skulle ställa upp i något quiz någon gång som skulle det vara specialiserat för mig, som skulle ge mig en stor, stor chans att vinna. Så skulle det vara Allsvenskan... Tyst. Allsvenskan eh, från sekelskiftet fram till nu. Alltså... Från sekelskiftet och framåt, Allsvenskan. Så har jag väldigt bra koll på det. Det andra som skulle vara mitt B-val skulle vara fotbolls-VM och dess historia egentligen från början. Inte för att andra inte kan mer om mig än det, men det är... Jag har rent... Rent historiskt har jag... Jag har väldigt stort intresse för fotbolls-VM, typ 1934 och sånt där. Jag, jag... Jag... Det... Det har alltid funnits där av någon anledning. Jag har inte intresserat mig så mycket för andra liknande historiehändelser genom åren, men ända sedan ung ålder har det varit ett stort intresse. Så att idag ska vi, damer och herrar, peka, eller peka ut, vi ska... Eh, vad heter det? Vi ska eh, komma på helt enkelt vilka som har spelat fotbollsVM för herrar. Alla lag sedan 1930. Och sedan... Eh, vi får se hur det går till att börja med. Men sen ska jag försöka hålla lite, lite flytande snack under tiden också. Att man inte bara skriver Sverige, Danmark och så vidare. Utan att man har lite sidosnack kring det. Eh, så får vi se hur det går med det. Vi har ju ändå bara 11 minuter på oss. Men det blir nog kul, tänker jag. Så tumma upp klippet om ni gillar det här. Och så får ni prenumerera och kolla in de andra klippen och så vidare. Så kan vi väl lika gärna köra igång, tänker jag. Vi brukar ju göra det. Lite från ingenstans. Var är den Ja, den kommer ju sen, ja just nu. det. Visst oss det. Nu ska vi se. Vi börjar då med det första världsmästerskapet som spelades i Uruguay. Och varför spelades det i Uruguay? Jo, för att det var ju efter första världskriget. Så att Uruguay var de enda som hade koll på sina böcker och pengar. Så att de kunde erbjuda... Eh, erbjuda eh, resan över och så vidare Rumänien vet jag var med i det, de åkte vidare dit och så var Frankrike med Italien var inte med, men de var med året efter. På Mussolini styrde ju Italien då va? och fick mästerskapet dit En svensk domare i finalen, Ivan Eklin heter han eh, En ganska, vad eh, ja, ska man säga? Vänlig domare för, för italienarna var det Vi kan ta de sydamerikanska då, Brasil har ju varit med tror jag Argentina var också med där Vi har, vi har, vi har, vi har, vi har flera av dem där Chile Och sen är det Peru Och Ecuador Och Colombia Hade vi redan skrivit Och så var det med den saken Ett europeiskt lag till 1930 Vi får väl skriva dit några då Nu har vi redan skrivit om Nederländerna Var de med 34 första gången då? Och nu kommer vi till det andra laget som var med då Jag kommer skriva att det är Indonesien Får vi se om det går in Annars får jag googla faktiskt Nej Dutch East Indies Eh, vad fan säger man ens? Nederländska Ostindien tror jag det hette då. Eh, 38 var de med. Eh, och 38 var också Kuba med för första och enda gången. Mötte Sverige i en... Oh, Åttondel eller kvartsfinal. Förlorade med 8-0 faktiskt. Och i 38 spelade... Eh, ett, nej, var det 30? Ja, det var en svensk svenskättling som stod i USAs mål i alla fall. Kommer inte ihåg vad han heter. Men han, eh, han var säkert duktig, eller nåt. Eh, stod i USAs mål. Eh, fler ifrån Konkaka. i är eh, Mexiko. Uh, uh, vi tar de europeiska nu då, så tar vi de som kommer. Uh, that comes to your mind. Uh, Sweden, Switzerland, Austria, Germany, uh, East Germany och West Germany uh, då, uh, Östtyskland vann ju faktiskt mot uh, Västtyskland i VM 74. I mötet de spelade. Det finns en väldigt bra p dokumentär om dopade östtyska idrottare. Nu kommer jag tänka på Nordkorea apropå någonting. Och det var för att jag kollade på VM 66 och då gjorde de debut, var ju också med i VM 2010. Och då kommer jag tänka på Ivory Coast för där gjorde de debut. Och då kommer jag tänka på VM 06 där det var massa debuterande afrikanska lag. Sydafrika var inte med då, till exempel Nigeria, Kamerun. Kan vi ta, vi har Egypt som var det första afrikanska laget att delta. Algeria som var med 82. Som hade gått vidare om inte Västtyskland och ö, Österrike hade gjort upp sin match. Där Österrike skulle vinna med 1-0. Eh, Konkaka, Kanada är med VM 86. Som enda gången. Costa Rica med VM 90 vet jag. Med, besegrar ju ett lag som heter Sverige med 2-1. Hernan med gör 2-1 Ska vi ta Asien? Där har vi inte vatten Kina med 0-2. Mm, hade Sunjihai i hela laget. Spelade i City. Eh, South Korea kan vi ju bocka av också. Och eh, Japan. Japan med 98 där, jag möter Jamaica bland annat. Jag var med. Och 98 var också Kroatien med första gången. Då kan vi ta de länderna Slovenien var med 02. Serbien. Och så blir det väl, nu ska vi se här. Just det, och då blir det Serbia-Montenegro. För det hette de i VM 06. Och så har vi Jugoslavia också. De var med 30, just det. De tog en färja från någonstans, om det var Paris eller Nej, Paris. Eh, någon hamnstad i Frankrike tror jag det var. Där de åkte eh, båt över tog ett par veckor. För att ta sig till Uruguay... Mm. Eh, Norge är med 98 bland annat och 38. Eh, Danmark har vi tagit dem? Ja just det, 86 är de med. Och ut mot eh, Spanien där, vi förlorade med 5 Ett fantastiskt lag. Eh, 74, Ja Haiti är med, gör två mål i den här turneringen, samma spelare. Eh, Kommer inte ihåg vilka de mötte. Um, be, uh, ja, Australien är med då också. Och New Zeeland är med i VM 2010. Var de är 82! Det har jag inte en aning om. Faktiskt. Uh, Island kan vi ta också. Uh, fram. Uh, och så tar vi Panama för då har vi 2018 avklarat det. Sen får vi nog börja stappa upp lite i tempo va? För att uh, vi har rätt mycket lag kvar. Asien, uh, de där uh, uh, länderna i Mellanöstern. Saudiarabien, Kuwait är med. Eh, Arabemiraten är med. Eh, där, just det. Eh, och så är det Iran. Irak är med 86. Eh, är de. Och sen har vi... Eh, COF är ju eh, Afrika. Eh, vad fan... Zaire eh, är ju med. 74. Vem... Nu måste vi tänka. Måste tänka. Det eh, sen är Senegal för Jesus. 02. resten oh, Rest in peace, pappa bobbade upp min stora favorit i VM 02. Jag spelade fullamsen. Uefa-lag uh, 94. Bulgarien! Han ja, var med långt innan. Uh, Ryssia. Uh, OSS. Sovjetunionen då? Var de bara med 58 första gången? De, vi har inte tagit de brittiska. Herregud. Uh, Irland är inte britt. Nej, vill jag bara säga Var de med 91 första gången? Alla lag var ju med 58, utom Irland då. Hela Storbritannien. Det tog vi med Wales? Har vi missat någon? England? <haha> ja just det, de var ju inte med. De brittiska lagen var inte med i Fifa. För de uh, tyckte att de var för bra för det. Och det är helt sant. Det, det är faktiskt helt sant. De var emot amatörfotboll. Uh, men ett europeiskt lag i VM 30. Polen är ju med uh, någon gång där. Uh, Nederländerna. Hungary. Tjeckoslovakien. Tjeck mm, Republic också. Och Slovakien är med i VM 2010. Vinner mot Italien tror jag, eller om det blir kryss. Eh, kom igen nu, här. Eh, lite tempo eh, Vi har 14 dagar kvar. Blå. 70 Uefa. Vad är det då? Belgium. Mm. Ja, Belgium var med 30! Eh, då har vi, vad har vi kvar nu då? Mm, Turkie eh, Gräs Just Just det, de var med 94 första gången eh, då Maradona gör sitt eh, mål, Vila i frid han också 1 mm. lag 34 från Uefa eh, Spanien till exempel, kanske varit med någon gång 66 i Portugal med, med Eusebio S uh. Okej, okay. uh, nu är det fyra minuter kvar, nio. Det här ska vi klara, tänker jag. Uh, afrikanska länder som har varit med, nu måste vi tänka. Kamerun, Nigeria har vi tagit. Sydafrika har vi tagit. Uh, Egypten, Marocko. Tack. Har vi något Afrikanskt lag kvar? 26 har vi. Ja, det är Angola. Det är Angola. Det är helt sjukt att Angola har spelat VM. Uh, faktiskt. Uh, jag tror aldrig har kunnat ha en spelare från Angola, förutom Fabrice Aqua. Han var med då, stora stjärnan. Uh. Och eh, konkaka 70, det är, ja men det är ju de här Honduras och El Salvador. El Salvador förlorar med 10-1 mot Ungern i VM 82. Och så är det fem kvar på tre och en halv minut. 2014 Uefa, vad kan det ha varit? Kan det ha varit? Nej. Jo, det är ju Bosnien. Och så är det fyra lag kvar. Det här ska vi ta. Då ska vi se. Eh, 78 ifrån Afrika. Det är inte Kamerun, för de har vi tagit och de gör det blivit 82. Då är det inte Marocko. Det är inte Al Tunisien! Mm! Nu ringer någon. Inte nu. Eh, och så är det... Uh, två stycken vm 06 1 VM70 UEFA, två UEFA och ett konkakaf konkakaf 0. det är Trinidad ju, herregud. 0-0 uh, mot Sverige. Okej, okay, 2,5, två stycken lag från UEFA, nu gäller det att tänka tänk, tänk, tänk. Ukraina. Förlorar mot Italien med 4-0. då var då de hade besök av typ djur utanför hotellet. Okej, okay, och då har vi ett lag VM70. Uefa, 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 uh, Grekland. Har vi tagit Österrike och... Men herregud, nu fick jag lite små panik här. Jag måste tänka hur kartan ser ut. Uh, fan. Ungern har vi tagit. Rumänien, Bulgarien. Bulgarien tror jag väl? Och Rumänien har vi tagit. Det är ju något jättegivet här som jag bara inte kommer på. Cyprus. Nej. Och herrejävlar. Albanien är det ju inte. Fan också, en minut kvar. Alltså det är något jätteuppenbart såklart det, Nej, det står Det står helt still. Ja, det här är ju... Jag kommer inte komma på det. Israel? Har ja, Israel spelat VM? Ja, då var det inte så farligt ändå, för det... Oh, det hade jag inte en tanke på. Jag var vi helt fel del av världen. Jag tänker inte att Israel är en del av Uefa, även om jag vet att de är det. Jag har väl aldrig klarat den. Ett sånt här quiz helt eh, från scratch, va? Tror jag. Mm. Ja, jag tar Haiti och eh, Nederländska Ostindien och... Eh, Ja, Östtyskland. Men inte Israel. Nej, det är inte så konstigt. Jag tänker att vi tar en till faktiskt när vi ändå är igång. Och det är att ta alla lag som har gått till... Det här borde jag ju kunna då rimligtvis. Alla lag som har gått till... Längre än till... Förbi gruppspelet. I olika VM. Sen 86 ska vi ta. Så att vi, vi kör igång med det direkt till 2018 är det. Då kan vi börja med att ta vinnarna. Argentina, Brasil. Italien. Vi har euh, <laughs> Frankrike. Jag tar kommer på bara. Uruguay uh, uh. uh. Paraguay. Uh. Eh. Uh. Jaha, där var West Germany också. Rumänien, Bulgarien, Saudiarabien, Schweiz. Nigeria, Kamerun Ghana Allt skiter sig för Ghana Kvartsfinal 2014 Ukraina åker ut 0-6 I kvartsfinal mot... Åh uh... oh, det tar ju redan stopp här, Kroatien Jugoslavia 98, Den går dit uh, Belgien, oj England, Irland, äh, äh, Sydkorea. Greece 2014. Äh, förlåt att jag säger allting på engelska nu men det blir bara enklare när man ska skriva det på engelska. Äh, Turki äh, Och... Äh, för Sverige har vi där. Island gick inte vidare. Men jag kan ju inte fastna så här tidigt. Ryssia Tyst. 2010, 2010, 2010, 2010. Colombia kommer på. Jag kommer på... Gick Ecuador vidare? Ja! Carlos Tenorio gjorde mål i gruppspelet. Costa Rica gick vidare 90 och 14 ja, just det. Ja, de är till i kvarten. Men nu har jag ju inget, eh, ingen federation att kolla på, så nu får man ju bara ta det på uppstuds här och det är ju svårt. Eh, Tror jag Costa Rica? Ja det gjorde eh, Slovenien gick väl inte vidare? Slovakien gick vidare! 2010... 2010... Egypten... Nej de gick inte vidare. Morocco gick vidare. Och Algeria gick vidare. 2014 där. Iran? Nej. Schweiz? Har jag redan tagit. Österrike har väl aldrig gått så långt? Nej, just det. det Polen såklart. Det långt 86 höll jag på att säga, det gjorde de inte alls. Det här var inte lika lätt. Av någon anledning. Alltså nu, åh vad jobbigt det är när man inte kan sortera på federation här. Men okej, okay. kvartsfinal VM 02 måste jag ju ta. Korea slog ut Spanien, USA, Tyskland, Turkiet, eh, Senegal. Ehm. Sen är det ju bara Round of 16 på alla och det är ju böcker. Och Förutom 86, ja men då är ju det där mellangruppspelet var det inte det? Ehm, sånt piss. Ehm, ska jag inte hålla på med. Ungern, nej. Nej, Holland tror jag. Ehm, där. Jo, gick Nordirland vidare? Nej, gjorde de inte. England, 2018 kan vi ta. Vilka gick till åttondel nu då? Sverige slog ut Schweiz. Ryssland slog ut Spanien. Portugal åkte väl, vad fan åkte de åt? Det kommer jag inte ens ihåg. Wales har väl aldrig varit med i VM på den här tiden. Nej, då får jag bara tänka Chile, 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 Chile. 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 Chile eh, Har vi fler i eh, Sydamerika då? Peru? Nej. Eh, Venezuela har aldrig spelat. Bolivia, gick de 86? Nej. Eh, Okej, okay. då tar vi Europeiska lag som jag inte har tänkt på nu. Tjeckoslovakien till exempel i VM 90. Tjeck eh, yep. Republic har väl aldrig gått så långt. Eller? Nej. Eh, Hungary, Ryssia. Eh, Uh, Turkiet hade vi där uh, Korea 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 och uh, Japan Oj! De har ju gått långt många gånger Det är bra det Då har vi bara 10 platser kvar Kom igen nu Gustav Japan uh, Mer Asien kanske mm. Tunisien? Har det gått långt? Nej, skit i det då. I fan, är det, då? Nej, det är synd. Fan också. Helvete. Eh, 02... Nej, men 02 har jag ju finalen i huvudet. Brasilien slår... Ehm... Slår inte de England? Det är kvarten. England slår ut Danmark. USA... Kommer jag inte ihåg alls. Vilka fan de slår Okej, okay, men då måste jag tänka. Här. Från Grupp A. Det, det kan jag faktiskt i huvudet. Från Grupp A går... Senegal och Danmark vidare. De har vi. Från Grupp B går Paraguay och eh, Spanien vidare. Från Grupp C går Turkiet och Brasilien vidare. Från Grupp D går... Eh, det är Portugals grupp. USA och det här Korea. De är där. Och så är det Grupp E... Mm, vilka spelar Grupp E? Det är Tysklands grupp. Irland och Tyskland är det. Och sen är det Sveriges grupp med Sverige och... England och sen är det... det är inte Be Jo, Belgien går vidare med Ryssland va? Nej, Japan. Belgien och Ryssland. Och så är det grupp fucking G. Mycket är det där. Åh uh, oh, herregud, varför tänkte jag så här långt utan? Italien! Italien... Vilka mötte Italien då? De mötte ju... Um, oh, Mexiko! Mm! <laughs> Så jävla snyggt jobbat alltså! Oh! Där blev jag nöjd med mig själv. Fy fan vad det satt hårt inne. Hur kunde jag inte ta Mexiko som Sverige har besegrat? Okej, okay, men då ska vi titta på... Uh... Nu är det slut i huvudet här. Nu är det slut på tanken i skallen va? Men VM 06. Eh, Australien slår ju Italien ut. Japp. och så är det ett lag kvar. Det är ett lag kvar. Och det är VM 90 86. Okej, två och en halv minut 86. Jag kan ju inte tänka... För det minns jag inte, det VM Jag kommer att tänka på Mexiko där, för Borgetti gör mål. Vi kan möta de här i gruppen? Kommer jag inte ihåg. Men i den gruppen är VM 02 Skit samma Nu är det Sitter det hårt Inne Alltså jag har ingen aning om vilka som slår vilka i det där jävla VMet Fram till semifinal Det är inte något av de här eller Honduras oh. Det var en i igen. Jag vet liksom inte var jag ska börja riktigt nu. Jag minns jag från 86? Ingenting. För jag var minus sex antal år, men jag kan ju ha frames från krönikan och sådär. Nej, jag kommer aldrig komma på det här, tror jag. Nej, vänta nu. Är det så enkelt? Ja. Då har vi det! Första 100% eller vad fan det fan heter. I och för sig inte jättesvårt när man har uppdaterat minne från vilka som har spelat fotbolls-VM överhuvudtaget. Men... Eh, kul! Det här var första gången. Eh, som vi har spelat in och har klarat alla. Härligt hörni! Det här var roligt! Eh, vi, ja hur gör vi nu då? Eh, vi måste ju fortsätta spela Sporkel såklart Men frågan är, nu kommer vi inte kunna upprepa det här Men, äh eh, skitsamma! Det här var roligt i alla fall Hoppas att ni tyckte det också Gå in och tumma upp klippet I den video som ni är i just nu och prenumerera på kanalen Och... Eh, gå in på sporkel också Gå in och kolla vilka quiz ni skulle vilja att jag tog med an För jag märker att ni tycker det är kul med de här quizen Jag tycker, alltså fotbollsquiz är det bästa som finns Det går ju inte att upp... Brev, eller att... Eh, vad fan säger jag? Det går inte att eh, slå fotbollsquiz och dess nöje. Men då måste man ju helst vara fler, men det är svårt just nu att vara det. Så då blir Sporkel bra. Så eh, gör så och eh, ta hand om er nu. Forza, Mexiko och eh, USSR och eh, så vidare. Så syns vi när vi syns. Ta hand om er nu och ha det gott så länge.